Lotta brinner för att göra andra människor glada. Att hon får se de här barnen bli så här glada, hon blir så himla glad av det. Vi kan sitta tillsammans, hon och jag, och gråta på kvällarna för att det är av glädjetårar. Helenas engagemang, alltså hon är helt fantastisk med barnen och får dem också att känna liksom en annan gemenskap, inte bara det med diabetesen utan gemenskapen tillsammans. Vi kände just där att många av de lägerna som fanns, där var det bara för barnen. Men ingenstans där både barn och föräldrar fick vara med. Och det var det vi ville. Vi har ju tre barn då. Mm. Det är det ju, som själva har diabetes. Och vi har ju sett att de har ju behövt träffa andra barn och få vara det här, vara normen helt enkelt. Mm. Just där att de ska få känna sig normala i en helg, att inte de står utanför. Alltså den känslan, och när man får se barnen att de verkligen märker det själva. Mm. Alltså det är helt fantastiskt. Mm. Alltså det är så underbart att se dem då. Ja. Och sen också för föräldrarna. Väldigt många föräldrar känner det när de kommer hit och på läget. Oh, men gud, här kan jag slappna av. Ja. Och det blir ju väldigt speciellt när man kan komma in i en ny situation och med nya människor och ändå våga släppa sitt barn fast de har diabetes och ändå kunna känna sig trygg med det. Det går ju liksom inte att sluta med diabetes, det gör ju tyvärr inte det. Men efter att de har varit här så bara, men det är ganska okej ändå att ha diabetes. Ja, det är, mamma, det är ganska roligt, ja. Har vi också hört att de säger. Och det är otroligt roligt att få höra det. Och det är de här momenten som vi lever på hela året sen. Mm. Att vi kan skapa de här mötena för de här barnen. Mm.